Hej och välkommen tillbaka det här är Nika och Graham. Jag ska gå igenom ändring i procent. Eh, när vi går och handlar då ibland skriver de direkt hur många procent rea eller hur många procent har det gått ut. Men ibland då gör de inte. Vad skriver de då? Skriver de, eh, det är original lappen vi döper den som då och sen skriver de in röda lappar, nu står det där. Okay. så till exempel du går till var går du? MQ eller de är? Eh, oh, JC eller ah, de som man kan, HM <laughs> eller uh, Dressman. Eh, då ser du att eh, den vita lappen är ju den som du är intresserad av, det var 2000 från början och nu ska det vara 1350 så du undrar kanske, vi pratar om kronor här nu, du undrar kanske hur mycket kostar er, er, eller hur mycket procent är rabatten? Eller rean då så att du kan skryta lite grann. Oh, jag köpte den här jättefin jacka men jag köpte bara på ja. 1300, hur många procent är det säger de då? Ja, nu ska vi titta. Man kan göra så här när man vill veta ändring i procent. Är lika med skillnaden Alltså vi tar skillnaden mellan då och nu vi dividerar med det då. Ibland kallar jag den här gamla värde och ny värde eller ibland kallar jag också den här gammal pris och det här är ny pris. Okej, okay? så det spelar ingen roll vad ni vill kalla för dem. Så, så är det som vi gör. Så vad vi gör nu skillnaden mellan dem är ju 650 Skillnaden mellan 2000 och 3000. 1350 är 650 dividerar med 2000. Ah, jag glömde. Och sen multiplicerar vi med 100 Så den multiplicerar vi med 100 Så om vi gör det så har vi 6000, är 650, 650 dividerat med 2000. Då har jag 0,325 Multiplicerar det med 100 så har jag 0,325 multiplicerar med 100 så får jag 32,5 Okej. Okay. Mm. En situation också när uh, det finns ju situationer att uh, husen eller bilar ökar ju i pris, inte bara sänker hela tiden. Det kan hända också att den ökar i värde också, guld till exempel. så Till exempel, eller konst sådana som så de ökar i värde. Så till exempel nu då eh, då kostar kanske den eh, smycken som du har, smycken kostar kanske 5500 Och sen går du at dita, at dita likadant. Eh, at nu kustar det, 6250. So, kango du undrar, hur mika percent, eller hur mga percent, har det gott upp? So, vad du vill göra, er at du ska, ta skillnaden igen, skillnaden mellan detta, so, 6250, subtraer med 5500, är ju om vi tar skillnaden mellan dem då tar vi 750 blir det. Sen skriver vi dividera med 500 äh, 5500 så Och sen multiplicerar vi den med 100 sen. Okay? Kom ihåg att vi multiplicerar också med 100 så 750 dividera med 5500 så du ser att den har ökat ungefär här då 0,136 Så om du multiplicerar det med 100 så har du 13,6% Den har ökat 13,6%. Det finns några som ökar 50% till och med. Okej, okay, så so, Jag har inte gått igenom den som exempel som finns i boken men det är samma princip, Du ska ta skillnaden mellan gammal och nya och sen du ska dividera med det gamla. Okay? Eller den priset från början. Och om du känner dig redo då går du till sidan 107 och 108 och det gör du 50 21 och 5 till 50 28. Okej okay? och då ses vi också till nästa genomgång. Ha det så bra. då.